Patrik Rikama, du har varit med IFK Mariehamn flera år. Nu har du nytt lag, ny tränare. För säsongen bakom. Hur känns det här nu? Ja, det är ju nytt för mig. Och många nya utmaningar framför mig. Förstås är det roligt att komma hit också och se vännerna och allt det här fina som vi har här. Vi ska se hur det blir. Framtiden får visa. Ja. Du spelar mot gamla lagkamrater idag. Hur kändes det? Ja, det var lite nervöst. Närkamper blev lite tuffare kanske. Ja. Vad har du för målsättning den här säsongen och vad har laget för målsättning? Ja, vi har ju en ganska klar målsättning. Vi vill vara uppe. Helvete, då har ni en byxor. Uppe i. Uppe i första och andra positionen så har vi varit uppe i Allsvenskan. Det är absolut vårt stora mål. Precis. Bra. Tack ska du ha. Tack ska du ha.